ett integralproblem och denna gången ska vi bestämma en konstant a på ett sådant sätt att integralen får ett visst värde. Så i det här fallet så har vi en integral från 0 till 2 och integranden är x minus ax i kvadrat med avseende på x då. Och vi vill att den här integralen ska ha värdet 4. Så vi tar fram den primitiva funktionen. Till x är det x genom 2. Till ax 2 så blir det ju a tredjedelar x upphöjt till 3. Och gränserna är ju de samma 0 till 2. Och så stoppar vi in den övre gränsen, 2an. Då blir det 2 kvadrat genom 2 minus a tredjedelar 2 upphöjt till 3. Och så minus den undre gränsen, de är ju 0 i båda termerna. Så det där är den övre och den undre gränsen på integralen. Och det här blir ju 2 minus, och så blir det ju 8 tredjedelar gånger a. Och det ska då vara lika med 4. Så nu har vi en enkel liten ekvation att lösa ut a i, ur kanske vi ska säga. Så vi stuvar om lite grann. 8 tredjedels a är alltså lika med minus 2. A är lika med minus 6 åttondelar. Det vill säga minus 3 fjärdedelar. Och sen är vi färdiga.